Mina damer och herrar, välkomna till Elfarean, sista dagen idag. Det är fredagen den 1 mars år 2013. Vi ska alldeles strax gå ner till rean. Här, så här ser det ut just nu utanför Elfabutiken i Industrivägen. Solna. Motorcyklist stannade. Det härliga att snön börjar smälta. Wow. Industrivägen 23. Och vi går ner till rean. Måste vara årets rekord här. Har du hittat något intressant här då? Och det är väl värt 50 spänn? Du då? Ja. Har du hittat något intressant? Ja, mycket. Det är dags att fylla på bra havförrådet hemma. David, hur går försäljningen? Det går jättebra. Har du hittat något kul? Nej, inte ännu. Inget som vanligt. Mm. Så är det. Då har vi bevakat årets Elfarea, år 2013. Vi befinner oss alltså i bottenvåningen till under Elfabutiken. Så går vi uppåt. Business. Vår nya skylt. Elfa Distrelek. In. Och där är Mohammed. Ja, det är ganska tomt här i butiken. Vi har en bra kund där. En kund, Jimmy. Det är väl första, för er två är det första rean va? Nej. I världshistorien, men Mohammed är det första rean. Tredje. Jag var där sedan jag var 7. Nu är 24. Jaha. Men jag har varit här fler gånger än vad du har varit. Men du var med familjen alltså? Ja, min pappa vill skjutsa hit mig sen. Ah, okej. Okay. Så du har lite vana inne. Sen fick jag vara hela dagen. Och sen fick jag... Vems? Vad är det som låter? Någon, det är någon som har bluetooth på. Den känner jag igen. Du stänger av den. Men den känner av vad? Alltså, upptäcker att någon har bluetooth. Ah, ja. Bara pinga. Mm. Kö. Väldigt lugnt i butiken. Vi går in i kontoret. Ja, nu tycker vi. Kommer dåren också. Hej, alla glada. Hej, alla glada. Vi har varit nere och pratat med lite kunder på rean. Och Salesmaster. Hur tycker ni som har varit där nere då? Det här har använt på internet va? Nej. Men dina barnbarn kanske kan kommer se det här, vem vet. År 2050 eller någonting sånt där. Vad står det? Oj, vilken fin tårta. Hmm. Sofia, wow. Ska du... Jag vet inte om man öppnar. Det är ingen tårta.
Mm. Ja, hon fick inte upp den. Släng skit. Kanske Johan kan köra med lite experthjälp. Ja. Johan är bra på att laga iPhones. Byta batterier. Ja, det är han duktig va? Yes. Det gick att funka. Var det genomskinlig silvertejp eller var det silvertejp annars? Nej, riktigt fin silvertejp. Riktigt fin silvertejp. Vad står det? Vad står det egentligen? Sofia. Och hjärta. Billot. Din idol. Din idol. Vi var en dag för sen, men så har vi fått ett foto på honom på tårtan. Så Åh, lägg upp det på Facebook. Nej, jag kan inte. Den här. Tagga Carl Bildt. Ja, precis. Tagga Carl Bildt. Gud, vad jobbar jag med. Ljuder du? Ja. Du får ta första. Jag ska äta Bildt. Ät Bildt. Bildt och Rosa. Får du en grej till här? Så ser vi lyckas med. Får vi sen öppna den? Så. Ett verktyg sätt att älta. Ja, just det. Nina Björk, hon tycker inte om kapitalismen. Nej, då klär. Ja, fel. Fast den är skitbra. Jag har den inte själv. Nu har du den. Nu har du den. Har du läst den andra då? Nej. Bra. Nej, han har en eller alla två. Ja, ett och två. Ett och två. Hon är cool. Det var hon som skrev under det låsta täcket. Jag har läst den heller. Men den andra visade väl det? Ja, ah, det är den andra missade jag inte. Annars får jag koll på det. Ja, Johan. Ska du? Men, ska jag börja? Måste vi börja först själv, eller hur? Absolut. Tjockat på elfa börjar. Nej, först börjar det som... Födelsedagsbarnet. Så här ser vi i kontoret här. Vi lämnar födelsedagspartiet. Oj, där är våra reakunder som lastar på sina fynd. Just det, nu har börjat regna istället för snö. Jag föredrar regn före snö. Och meteorologerna säger att snö kommer vara borta inom en 7-10 dagar. Där borta har vi en annan kund som går ut. Med en elfapåse, en flera elfapåsar. Klockan är strax typ 15.30. Våra tjusiga flagga. Här brukar Stefan numera sitta. Camilla. Som är hemma idag. Vår nya kopieringsmaskin. Patricks arbetsplats. Vi fick med några kunder när de lastade på sina fynd.
Och här stoppar vi. Klart slut. Hälsningar till framtiden från alla här. Vinka. Ingen som ska vinka. Nej.